Ja, det är en Ford MK1 med en BDG-motor då. Och ZF-låda och attasaxel som vi åkte på min tid i England. Så jag åkte väldigt mycket sånt bort i England. Men det var en tvåa jag åkte. Det är i princip samma bil men en annan kaross. Så det är jättekul att få komma tillbaka till Uddevalla och prova på lite igen. Det är en 2-liters BDG som det heter. Och det är en motor på ungefär 260-270 hästkrafter. Och 16 ventilare då. Och allt som det var på den här gamla goda tiden. Så det var ju en vinnarbil riktigt på, ja, slutet på 70, mitten på 70 till mitten på 80 kan man säga. Var de väl värst i hela världen, de här bilarna. Vad som är, det är väl, jag slog ju ryggen av mig här för 7 år sedan. Så jag har ju inte vågat, jag har aldrig trodde jag skulle få åka rallybil igen. Så det här är en liten test att se om allt håller. Så håller en kompis till mig, Göran Haag, på att bygga en riktig MK2a sån som jag åkte bort i England då. Så det ska bli spännande att se. Ja, det ska bli jättespännande. Det var ju jättelänge sedan jag var här. Och det är lite här. Mer för dig då? Ja, jag har ju varit här många gånger förut och fått äran och vunnit någon gång och sådär. Så jag kommer inte ihåg när jag var här sist, men det var väl, kan jag tänka mig, i mitten på 80-talet någon gång.